Larmet kom in 09.31. Offret hade upptäckts av två skorstensfejare. Den mördade mannen i mattan heter Stig Wixell. Tidigare gift med Monica Everdag. Kan spela på henne. Det känns som om vi har missat något. Stopp. Upp ett steg. Han kommer döda oss. Det här handlar inte om någon primitiv jävla hormongrej. Det handlar om män. De behöver bara ett namn. Du fattar inte. Han är polis. Kommer du ihåg vad jag sa? Jag hittar dig. Alltid. Men herregud.